Sen fick jag smak på det, va? Och tog då, överdoserade då mina intag. Och så blev jag morfinist. Men sen så... Kamerapersonalen är på platsen flera timmar. Torsten kommer i god tid. Han är på ett strålande humör. Nu väntar vi istället på Mikael. Han har filmat hela natten och försovit sig. Så äntligen kan vi börja. Ja, välkomna tillbaka. Tack. Hur mår du idag då? Ja, just det. Ja. Jo då, jag mår alldeles lysande. Ja. Och magen är helt jävla perfekt kondition. Mycket god kondition. Jag funderade i alla fall eftersom förra gången vi träffades så tyckte jag att du hycklade lite, för då fick du ont i magen. Och det var ju otroligt mycket ont i magen. Det kändes det som du behövde för att liksom känna dig... Ja, vad du gjort? Ja. Nej, jag hade ju ont i magen innan. Men jag tycker du har en lite romantisk bild av den här blödande magen, verkar det som. Jo, det är någonting som man har eller inte, och jag har det. Och kommer alltid ha det. Jag menar, faktiskt. Alltså, du har ett härligt svar. Och du vill ju ha svära in i något magförgiftningsrus, måste jag nog skylla på. Och fick fram ett konstnärligt uttryck som var, ta i lite extra då, för att... Se till att det kan jag känna igen också. Nej, men det är ju något med det där. Alltså, de stora känslorna, det som betyder något för en, så fort det kommer in i ens liv så... Är det så möjligen att det är mer tillåtet för män att bete sig så ändå? Nej, jag tycker inte det. Men om du blir det ändå så ska jag hjälpa dig så mycket du vill. Om du nu vill ha mer hjälp. Men varför vill du inte att jag ska... Och det var ju otroligt mycket som du behövde för att liksom känna dig... Du fortfarande... Vi skojar ju mycket om det där. Ja. Du kommer till mig och säger, innan jag hinner säga att det var en fin föreställning, så säger du, var jag inte fantastiskt jävla bra? Det storknar jag, beundrar nu min begåvning. Ja, och där hör du att jag redan gått över gränsen. Ja. Det är väldigt tydligt. Det var för mycket, va? Men det är såklart att hade jag varit kvinna hade jag liksom satt... stopp för mycket, mycket tidigare än vad som skedde. Otroligt mycket som du behövde för att liksom känna trygg. Bekväm och trygg, verkar som. Jo. Jag har så mycket av det där i mig, det där kaoset och händelserna här inne i den här jävla magen hela tiden, för fan. Det är 40 punkkonserter här inne. Sen efteråt satt du och tittade. Bang, då svimmade jag ungefär. Och vaknade mer eller mindre. Alltså, man har tvingats ner, va? I verkligheten, va? I det att jag blev totalt i verkligheten, va? Vi lever i här, liksom. Jag blev totalt i verkligheten, i det att vi lever i verkligheten. Och sen så var den perioden slut. Men att man har varit med om någonting som man inte har varit med om. Ja. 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 Jo, och det var väl någonting. Ja. Ja. Bam, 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 bam. Jag heter Torsten. Jag rev varenda dag. Jag blev totalt helt jävla galen liksom där, alltså. Men förutom det så går jag inte fri från den sjukan. Ni talar om mig själva. Är det så att det finns något svart i botten? Som men jag tror att... Så man kallade oss grisarna. Det var gris 1, gris 2, gris 3, gris 4, gris 5. Ja. Och vi var gris 2 och 3, tror jag. Du och var vad två, betyder det då? Nej, men det betyder att... Ni var det rot som svin, eller? Vi var gris 1, 2 och 3, tror jag. Nu spelade jag ut mig själv lite väl långt ut i kanten. Det hat på något sätt, alltså mot mig som person, eller liksom mot Torsten. Hat mot Torsten, va? Ni har
faktiskt blivit. Skeva mansbilder naturligtvis. Ja, det. Ja. För Torsten hade ju inte fått hat. Eller liksom, jag hade ju inte fått något hat. För. Och det var ju, och jag var då så pass bättre. För. Då måste vi gå tillbaka. Idag. 5 år. Mm. Och det hänger. Det fanns ingenting för 6 år sedan. Idag finns det någonting. Men det nu. Du... För 5 år sedan. Det fanns ingen kontinuitet i någonting. Idag, för 5 år sedan. Idag finns det idag och för 5 år sedan. Men det är nu... Du... Det är nog en ganska nyupptäckt. Alltså, inte mer ja, ett år. Inte mer ett år gammal ungefär. Okay. Så att, nej, inte idag. Det går inte att jämföra 5-6 år i tiden. Torsten, idag. Då måste vi gå tillbaka en 5 år. Mm, och det hänger kvar. 6 år i tiden. Det är ju så. Det här lilla landet har ju behov av sina riksbusar, sina riksbögar, sina riksbögar, sina allt vad vi nu har. Dessa riksalkisar. Ja. Alltså det är ju media och i synnerhet och 2 kvällstidningar. Nej, men jag har sagt till när jag är väl överkänslig. Man blir väl bränd. Ja. Ni håller på både att skoja och koketera, men det är också verkar vara blodigt allvar, så att för att ni nästan måste ha det för att hålla... Du kan inte bli älskad. Oh, så är det. Är det så? Det tror jag är det viktiga. Mm. Vi känner väl. Så långt man kan. Så. Mm. Liksom solka långkalsonger och raggsocker och den jävla tröja och titta på videofilmer och läsa böcker jag hyllar händelselösheten. Jag tycker inte alls om drama. Nej, det där vill jag inte. Vi tar inte några nya saker inte.